07 45 hade vi en uppvisning för Frölundas nummer 6, Liam Soy. 2 minuter för Eagle Handling the Puck. Därefter gjorde Täby matchens första mål 08 14 genom spelare nummer 28. Felix Westberg, assisterat av nummer 18, Oliver Marxelius och nummer 8. Om 30 får Täby till Örnäs med bytesbanan.
13.50 utvisas Frölunda spelare nummer 11, Alfred Persson. 2 minuter för Sten och Hörklubbar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
17:59 utvisas Frölundas spelare nummer 39, Carl Otto Magnusson, 2 minuter för crosschecking. Yeah.
åker runt. Thank you.
utvisas Täbys spelare nummer 8, Nicodemus Wernqvist. 2 minuter för...
Då återstår 2 minuter av 3rd perioden. Och 23 in i 3rd perioden utvisas Frölundas spelare nummer 72, Filip Rittner. 2 minuter för hakning.